Nästan lite nonchalant stående, du hade garden låg, du fintade lite kaxigt. Har det med stare downen att göra? Lite grann. Jag var rätt, eller rätt, jag var ordentligt lack innan vi kom in faktiskt. Jag fick mig lite grann på stare downen, så jag var lite för aggressiv än vad jag skulle ha varit. Okej. Okay. Du var väldigt nära på att stampa honom ett tag, var det på grund av känslorna också? Ja, faktiskt. Och då, nu när allting är sagt och gjort, känner du fortfarande något agg mot honom? Nej, inte så värst. Okej, och smeknamnet är ju då The After Party. Jag antar att det blir en ganska rejäl sådan ikväll. Det blir det, det kan jag lova. Och du har ju hela tjocka släkten med dig här också. Du firar med dem. Kanon. Ja, men då ska vi låta dig återgå till din familj och ditt efterfestande. Ja, tack. Så låter med Martinez med Manu med Matti Mäkelä som besegrade Matteo Minonzi på Spirit Challenge. Tack så mycket, grattis. Visa gränsen! Visa gränsen först! Det heter Kalle!